Nej! Det kommer fel, det kommer. Håll koll. Jag håller koll. Han är broken. Down, en till bredvid. Back, jag springer. Kommer runt, jag har satt den här. Han pushar. Jag är broken. Du har på vänster sida. Han är broken, down team wipe. Nice, bra jobbat. Jag vet inte, jag har den här också. Frågan är om de kommer sitta och trycka i... Most Wanted kommer nära er nu. Det är en quad bakom er, Most Wanted. Got it. Yep. Indicating waypoint. Han kommer pusha mot oss nu, där. Där. Solid work, and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Kan jag landa på taket bredvid er? Jag landar på taket här och hoppas att jag kan hjälpa er. Jag vet vad jag är nu. Kom där här. Broken. Single shooter. Han kommer på mig. Slå där. Ta honom. Yeah! Det är en till. Lights out! Bra, Mark. Bra jobbat, honom. Skönt ändå att vinna nu. Mer, jävel. Han kommer nu. De droppar. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Okej, vi borde försöka ta oss härifrån. Där! På mig! I huset där vi var av nyss. Ja. Här. Okej. Okay. Marking target location. Han sprang ut. Han är broken. Fan är han? Här, han död. Du droppar nog mer. Jag hör en fallskärm. Jag kommer. Han är där. Ah, okay. Indicating waypoint. Oj, smidigt. Jävlar. Down, han är down. Bra. Down honom igen. Men nu har jag ingen ammo. De lär vara tre, eller? Är de inne eller ute? En är downad. Ja, en är downad där inne. De ressar nu. Vänta. Alla, två per på. Kan jag anta dem med? En till. Team wipe. Next objective, okay. Sorry, Jonas. Nej, det var ju mitt eget fel. Där då! Han är broken! Ja, shit. De är där inne, skit i dem, vi drar. Det här är bara... Där, hålls mig! Där! Han är down! Okej, jag försöker täcka ryggen här på dig. Jag vet inte vad de är. Där! Downa honom! Healing på honom! Jag måste plata, Frank! Jag måste också plata. Håll. Kan ni ge mig någon intel? Nej. Här borta är han. Kommer. Nu har raket. Håll det där uppe. Lightning. Han är broken. Jag pushar. Han är död. Down to Mike. Frank! Oj, någon skjuter mot mig. Nej, vad fan. Vart är de där grabbarna då? Där uppe. Marking target location. Han är down. Wow. Snyggt. Eliminated. Så, det var han. Well done. Bounty. Vilken jävla meter? Vart fan är han någonstans? 9 meter. Han har hoppat ner. Han är här! Nej, han är här! Han är precis nere på kanten. Han har hoppat ner. Parasollet. Okay. Han är broken. Team White. Fan, det var ganska lurigt gömställe där ändå. Det är ett spel. Satt han här? Nej, han satt. De är här. 4 stycken. En är i brandstationstornet. Han klättrar upp i tornet på brandstationen. Hand down. Your teammates in the gulag. If they survive, they can get home. Enemy UAV
UAV overhead. En här. Hostiles in the area. Hostiles in the area. Okay, här kommer han. Tread down. Tog en. Eller jag har tagit två faktiskt. Men... Nu kommer han. En broken. En till där. Rock down. Yep. Två down, två down. Deal him. Jag bockar. Jag har bakom, bakom ryggen. Ja, jag är nere. Han är jätteskadad. Ja, bra, bra. Du hinner om du kommer fort. Oj, jag skyndar mig inte till. Nej, han inte. Ta din starka högt här. Taking direct fire. Hey, Krona, vad hände? Jag har kvar den. Ja, ja, nu svältpressar jag väl då. Åh oh, jävlar, jag har din pung rak i mig. Spara klipp. Kollar du trappen då? Jag kollar här. Ah, på vissa! För helvete! Var kom han ifrån? Varför är det jättemycket rök vid, Thor? Kolla på Thor, kolla på Thor! Jag ser det. Vad i helvete? Akta hospital. Det kommer inte vara vapen alltså. Jag vet inte. Det är lightning där, så tog jag till. Ja, skjut lite till så vi kan kolla på nu. Nej, det var så närmare tror jag. Det är då det händer. Det här nu! Vad ska jag göra? Jag har fokus på grön då. Där, där, där! Hostile patrol! Han är i det tältet, mitten tältet på höger sidan. Det där är vänster, men det kanske är någon där också. Mm. Här. Han drog. Här är han. Där, rakt fram. Lila ping. Där inne. Där inne. Här är vi. Ja, vad fan tog han vägen? En eliminated. Där inne, där inne. Launcher rounds marked. Team wipe. Grymt. Det är folk. Någon är på torget. Bak. Bakom. Jag drar en airstrike på oss, jag drar en airstrike på oss. Hoppas den kommer in på dem. Ja, I'm down. Kill confirmed. Ställ dig här i hörnet. Acknowledge waypoint covoids. I will protect. What? Nu kommer han. Han är dum i huvudet. Är det bra? Nej, framför. Men nu tar vi upp. Eller nej, de är bakom där. Ja, han står där. Vänta, vänta. Jag ska med dem. Så, död. Lå innan. Man kan hoppa ett helikopter ovanför oss. Skjut den. Stable vehicle. Hoppar. En down. Två down. Fick healing på en.
En kvar. Någonstans. Jag fick inte killen. Där, där. Där är en som hoppar. Död, team wiped. Här uppe har vi en. The target location. Onka. Okej. Akta taket. Ja, jag vet. Åh oh, nej, början. Nej. Jag kommer välta den på dig. Gör det samma, dör i gasen. Nej! Oj, där har vi en. Johannes, Johannes, Johannes. Ja. Kommer flera här också. Vi måste hjälpa Johannes, han är där. In my pants! En död. En är i början. Snyggt. Ja, se här. Jag...